Nu är Lena. Här. Köra en tour. Köket, stökigt som bara här. Som Emma. Ja. Här har vi Melindas rum. Det är inte stökigt. Inte stökigt. Faktiskt. Martins rum. Ganska ordentligt här också. Bilar som är välparkerat här. Ja. Baksidan med lite trädgårdsmöbler. Nu går vi ner handtrappan. Nu går en obäddade säng här. Så mycket att se. Badrum. Tvättställ. Toa. Dusch. Litet men det räcker. Nu är vi till salongen eller vardagsrummet. En spis och tv. Här kommer vi ut på baksidan av huset. En stor härlig trädgård. En lekstuga. Jag filmar lite. Ja, typ så bor vi.